Och så ska jag bara kolla innan vi gör något annat, så ska jag kolla, nu ska vi se, bara att ljudet är som det ska vara. Audio settings. Jag ska gå och hämta ett glas vatten snabbt. Gör så. Yes, den är bra. Du har lagt till någon sorts så här, vad heter det? Captioning, textning liksom. Nej, men jag tog bort det. Gjorde jag inte det? Nej, nu tog jag bort det. Ja, vad bra. Jag tryckte bort det igen. Det, liksom ja. Inte, det kunde vara spännande mening. Annars med sån live Google-textning. Jag blev liksom bara nyfiken. Ja. Ja. Se. Ska jag hålla fingrarna i styr? Ja. Ja. Ja, men då kör vi. Ja, det gör vi. Hej och välkommen till Kornhall och Nets, en skolpodd som jag, Per Kornhall och Ingela Nets gör i samarbete med Arena Idag Idé. Och jag tar om det där faktiskt, gör i samarbete med Arena Idé. Dagens gäst är idag generaldirektör för Yrkeshögskolan. Hon har varit förvaltningschef i Stockholm bland annat, många andra chefstjänster och andra jobb, men började sitt yrkesliv som lärare. Vi har bjudit in honom framförallt eftersom han ledde den så kallade förstatligande utredningen. Den utredningen som skulle lägga fram en modell för hur staten skulle kunna bli huvudman för skolor i Sverige igen. Välkommen Thomas Persson. Tack så mycket. Vill du lägga till någonting på karaktäristiken av dig själv? Nej då, det blir bra. Mm. Jag är nyfiken. Du började som lärare. Vilken sorts lärare? Jag är utbildad mellanstadielärare. Mm. Men det ska väl också i ärlighetens namn säga att jag har jobbat som lärare i ett år. Så att frågan är hur mycket det är värt faktiskt. Det blev liksom skolledarspåret på en gång eller? Nej, det här var på en tid när det var svårt att få jobb som lärare. Så att jag hade jobb ett år och sen flyttade jag. Och sen fick jag inte lärarjobb utan då landade jag och jobbade på lärarutbildningen vid Göteborgs universitet som först vägledare och sen handläggare och sen så hjälpte jag till utbildningsledningen där på lite olika sätt. Innan jag så småningom då gick tillbaka till skolväsendet som rektor och sen då som förvaltningschef i ett antal kommuner. Alltså förstatligande utredningen. Mm. 1300 sidor mer eller mindre. Vi sa ju precis innan vi satte igång inspelningen så sa ju du just det att hur pratar man om någonting som är så stort? Alltså hur på vilket sätt kan vi nu under en timmas samtal med dig på något vis skapa lite ljus eller förståelse eller så kring ett sånt egentligen mastodontarbete? Hur var det att få ett sånt uppdrag? Ja, först får man ju då frågan om man skulle vara intresserad och då kan man säga, då tänkte jag väl två tankar. Det första jag tänkte att det där är ju ett väldigt stort och säkert omöjligt uppdrag. Och den andra tanken som kom var ju att det här är ju väldigt svårt att säga nej till. Här får man en möjlighet att med de erfarenheter man har se över hela det svenska skolsystemet och kanske då komma med en del förslag och idéer som bygger på det man kan och vet och har erfarit. Och det var ju det andra svaret som jag då gav, att nej, men det gick inte att säga nej, kan man säga. Men det är ju stort och det är ju orsaken till att det är många sidor text. Alltså ska man försöka beskriva ett nationellt skolsystem och dess viktigaste komponenter, varför, hur det är tänkt att det ska fungera och hur det fungerar och hur de där sakerna hänger ihop, då blir det väldigt mycket. Mm. Och det är klart att de som nu sitter med bollen i knät och då funderar på
hur ska man då skapa en politisk process kring att gå vidare med detta, då är ju storleken ett bekymmer, kan man säga. Så normalt sett försöker man ju stycka upp helheten i små delar för att det ska bli enklare att hantera. Mm. Problemet den här gången är väl att det vi försöker att beskriva är ju ändå helheter och inte delar. Och det återstår väl att se hur det arbetet går och hur mycket svårare det kommer att sätta i det politiska beslutsfattandet framöver. Men det där är ju, tycker jag, bara en första spännande fråga. Så där. För du fick uppdraget av den förra regeringen. Så är det. Ja, för ungefär 2 år sedan då. Eller kanske ytterligare lite tid. Men du har lämnat ifrån dig den färdiga utredningen till den regering som tillträdde nu i höst. Just det. Som ju har en annan politisk färg och troligen en hel del andra politiska liksom, idéer om hur skolan ska drivas och så. Hur känns det? Ja. Nej, men som statlig utredare så känner man nog inte så mycket, utan man är trogen det uppdrag som man har fått. Och vi fick ju ett uppdrag då i december 2020 som ju byggde på överenskommelser i januariavtalet, och sen kom det tilläggsdirektiv något år senare som då öppnade och gjorde uppdraget ännu bredare. Det första uppdraget var ju väldigt fokuserat då på det som Per nämnde i inledningen, nämligen hur skulle man göra ett fullständigt förstatligande. Men sen fick vi också uppdraget att titta på kan man göra alternativ och liksom, kan man få ut samma effekter när det gäller likvärdighet och kvalitet, attraktivitet och jobba i skolan genom att göra på något annat sätt. Så att när man känner så mycket gör man nog inte, utan man funderar verkligen på de frågeställningar som ställs i direktiven. Och det är ju det vi har gjort, så att det var ju inget konstigt att lämna över hela betänkandet då till skolministern Lotta Edholm den här gången, utan hon missade ju förutsättningen också, att vi hade gjort det som direktiven angav, så att säga. Och sen får man ju se vad som händer då i den politiska beslutsprocessen. Där är jag ju inte involverad på något sätt, utan det är ju andra på något sätt. Mm. Och där det är ju också så att uppdraget kom ju in i januariöverenskommelsen mycket på grund av Liberalerna som nu har en skolminister på plats. Så att det finns ju en linje i arbetet. Det var ju kanske lite motvilligt som Socialdemokraterna egentligen tillsatte en utredning om det här. Ja, det vet jag inte. Ja, det får vara din tolkning, men jag vet inte. Jag vet ju bara att jag fick en fråga och att det fanns ett direktiv, så att säga. Och det är ju det jag förhåller mig till. Varför det har kommit fram till blir inte så intressant för mig då. Nej. Men går det att, liksom, jag förstår verkligen det här att det är naturligtvis oerhört viktigt att man förhåller sig liksom, utan känslor till ett uppdrag som är av den här digniteten, så förstås. Men du har också gjort det här jobbet delvis liksom, i en ganska högröstad valrörelse där ju bland annat alltså skolans, liksom, om det ska vara statlig eller inte, kanske ganska förenklat har blivit någon form av liksom slag på sig i debatten också, eller så här argument som man kastar för eller emot. Går det att liksom hålla ifrån sig allt det där då? Ja, jag skulle säga, jag har tränat länge på att försöka vara tjänsteman och försöka spela den rollen på ett så bra sätt som möjligt. Mm. Däremot följde jag ju naturligtvis diskussionerna med intresse, men det var ju ändå så att jag skulle göra det uppdrag som jag då hade fått. Och det var ju det jag försökte fokusera på. Och man ändå liksom på något sätt kopplar, alltså flera av dina frågor är ju liksom, det är ju någon form av koppling till mig och mig som person. Och då skulle man ju kunna säga att ett sätt att betrakta det betänkandet är ju att det här är ju de kunskaper och erfarenheter som jag bär med mig från ett långt arbetsliv då i att jobba i skolan på alla nivåer. Jag har ju varit verksamhetsansvarig och jobbat i allt ifrån då förskola till högskola och universitet.
Och jag har jobbat med skolsystem, lokala och nationella skolsystem. Hur bygger man dem och hur utvecklar man dem? Och det här är ju på något sätt de erfarenheter som jag har på något sätt har dragit av det här som jag har varit med om. Så där finns ju någon form av personlig touch i en del av bedömningar och slutsatser då som finns i betänkandet som bygger på det, på det jag har lärt mig under mitt yrkesliv på något sätt. Mm. Och det är ju naturligtvis en fantastisk sammanställning av just kunskap. Vi tar det ju två stora volymer, 600 sidor i vardera. Och den första är ju väldigt mycket som en beskrivning av hur skolsystemet ser ut idag. Och bara det är ju kan vara en viktig läsning för vissa. Sen tänker jag, ska man ha någon läsanvisning till en som bara vill närma sig det? Kanske man ska börja med volym 2 ändå, där ni summerar varför det här inte fungerar så bra som vi kanske vill. Och sen går ni in på de här två förslagen då. Så det är kanske en läsanvisning för den intresserade då. Ja, men det precis så, absolut. Det var ju länge sedan någon hade i uppdrag att försöka beskriva det svenska skolsystemets... Ja, man kan väl inte säga att vi har gjort det i sin helhet, för det finns ju alltid luckor och sådär. Men det var länge sedan någon fick göra ett sånt där helhetsgrepp över skolsystemets viktigaste komponenter och hur de fungerar. Så att jag hoppas ju att det här... i det som är då volym 1, att det kan finnas med som ett underlag i ett antal år för de som ska göra olika typer av utredningar. Man ser hur saker kan hänga ihop och kanske också vad som är möjligt att genomföra, vad som kanske är lite mindre möjligt att genomföra, det vad vet jag. Men jag tror som du att det har något värde utan att det finns några förslag, utan det är liksom den en kunskapssammanställning. Mm. Och det var ju också en del av beställningen då i direktiven att vi skulle ta fram ett underlag var ju viktigare än att vi skulle komma med en massa förslag. Och tanken var ju på något sätt att det här skulle lämnas tillbaka till de politiska partierna för begrundande och funderande kring vill vi göra någonting som förändrar mer grundläggande förutsättningar i skolsystemet? För om man vill det, då tar det väldigt lång tid. Och då måste man ha breda politiska överenskommelser som håller under väldigt lång tid. Och det är ju det liksom som kommer att visa sig nu inom då de närmaste åren. Liksom, finns det en sån vilja eller inte? För man kan inte ändra på grundläggande delar i skolsystemet på en mandatperiod. Det går liksom inte. Det kommer inte att hända. Och dessutom om någon ändrar åt ett annat håll efter då 4-5 år, då kommer ju systemet inte att klara av att hantera det. Så att effekten av sådana förändringar blir ju noll eller möjligtvis minus utifrån det som man då skulle vilja åstadkomma. Så att det är ju det, hur ska man säga, varje gång jag får frågor kring betänkandet och så försöker jag lyfta just det här att det här är, vill man förändra grundläggande långsiktigt krav på breda politiska överenskommelser, och har man inte det, då är det nog bättre att låta bli. Då kanske man ska fortsätta med den strategi man har idag med lite mindre reformer som man då lägger på varandra. Men vill man göra någonting rejält som då kan påverka frågor kring skolors resultat, likvärdigheter mellan olika typer av skolor och förutsättningar för olika elever, då är det ett mycket mer långsiktigt förändringsarbete som behövs. En knepig fråga då är ju att när vi gjorde sådana här reformer, stora reformer sist, så gjorde man ingenting av det. Då gick det hur bra som helst att bara fatta beslut. Men du tycker då inte att man kan återställa med samma typ av politiska besluts? Nej, alltså, nej, verkligen inte. Och det finns ju flera skäl till det. Ett sånt är ju att man kan ju hävda att syftet med de decentraliseringsreformer som då gjordes i början och mitten på 90-talet var ju att stärka likvärdighet, att öka kvaliteten i skolan. Och då visar ju faktiskt utfallet att det inte har blivit på det sättet. Och det andra var ju att, nu ska vi se om jag hittar den tråden igen. Vad var det som var din fråga? Det var ju... Varför man inte kan göra det lika fort som man kunde göra innan egentligen. Och det andra skälet är ju att då flyttade man ju ansvaret från
stora delar av skolsystemet, inte allt, men för en del låg ju redan på kommunerna. Det var inte så att det var fullt statligt, men man flyttade över en del beslutskapacitet och resursfördelning och annat till kommunerna. Och då fanns det ju 290 kommuner som var mottagare. Om du skulle göra förändringen åt andra hållet idag, det vill säga att du skulle då samla in skolverksamhet från 290 kommuner till då en statlig myndighet, så finns ju inte den. Det finns ju ingen struktur, så att allting där måste ju liksom byggas ifrån början, från att bygga varenda konto och kontoplan till varje anställning. Alltså det är en ofantligt stor verksamhet, så det kommer att ta tid. Så enkelt är det. Men det var ju också så att de där sakerna som man då gjorde snabbt och med, alltså det var ju en väldigt stark decentraliseringstrend som gällde i hela samhället, och väldigt många var ju överens om att det var en bra utveckling att decentralisera i skolan. Inte alla, men väldigt många. Och även brett politiskt, så det var en diskussion som hade pågått under hela efterkrigstiden, skulle man ju kunna säga. Men när man väl gjorde det så gick det ju förhållandevis snabbt, och det har väl också bidragit då till att effekterna, alltså de effekter man ville ha, det är inte de som har uppstått trots allt. Nej. Man kommenterade ju från OECD:s håll 1992 just att man frångick ett mer långsamt beslutsfattande, mer systematiskt till ett mer ideologiskt, en väldigt tydlig svängning där. Jag håller ju med dig. Ja. Ni skriver ju om det, för jag bara tänkte en kommenterande fråga till dig, det är att ni skriver ju någonstans på sidan 661, ser jag min anteckning, att en försöksverksamhet eller ett stegvis införande av en reform behöver även kopplas till utvärdering. Alltså ni skriver att man skulle kunna genomföra det här i stegvis och koppla då forskning och utvärderingar hela tiden. Och då är vi ju tillbaka på ett sånt beslutsfattande som man ju hade alltså under förra seklets uppbyggnad av det här skolsystemet. Har du några idéer om hur det skulle kunna gå till? Alltså... Vi har inte utrett dig i detalj, men vi beskriver väldigt kort att ett sätt att tänka skulle kunna vara, ja, precis som man då gjorde på 50-60-talet, att man inte börjar i hela landet samtidigt, utan att man faktiskt vinner erfarenheter. Försöker att utvärdera dem och innan man fortsätter, så att man inte rullar ut allt samtidigt. Alltså utrullning av allt samtidigt, då gör det att det är väldigt svårt att bedriva någon form av forskning kring det hela då, eftersom det inte finns några kontrollgrupper. I praktiken skulle det så innebära att man valde kanske några huvudmän, antingen geografiskt ungefär på samma plats eller utspridda, och så gör man liksom en process där de övergår i statlig styrning. Så skulle man kunna tänka. Ett annat sätt att tänka är att man skulle kunna välja gymnasieskolan före andra skolformer. Gymnasieskolan är ju, om man tittar på hur eleverna går i gymnasieskolan idag, så skulle man kunna säga att den är ju allt väsentligt förstatligad. Det är ju en minoritet av eleverna som går i en kommunal gymnasieskola i den egna kommunen, utan de flesta går ju då i en fristående skola eller i en kommunal skola i en annan kommun. Så att där har man ju redan, ja, på något sätt har ju rörelsen av elever har ju redan på något sätt sprungit förbi den organisation som finns. Så skulle man också kunna tänka sig att man börjar med någon skolform och så. Det är inte enkelt att göra saker stegvis, men man skulle kunna få ut just det här att man får erfarenheter. Det tror jag skulle vara klokt. Och så bygga system, fast samtidigt kommer man ju ha parallella system då. Ja, men det blir ju så. Det är ju nackdelen på något sätt, att man måste ha flera system samtidigt. Och det har man ju alltid förändring, höll jag på att säga. Att man måste göra de gamla sakerna samtidigt som man börjar med de nya. Frågan är ju mer hur man organiserar det och på vilket sätt då ett sådant arbete leds. För det försöker vi också beskriva, att vi tror ju att ska man göra den här typen av stora
styrningsorganisatoriska reformer, då krävs en väldigt tajt styrning och ledning av förändringsarbetet i sig. Då kan man inte låta det bara ske, utan då måste man ha koll på det och styra vem som gör i vilken ordning och sådana saker. Om inte annat för att man behöver ha kontroll över resurser och kontroll över då de kunskaper och erfarenheter som finns i en sån process. Mm. En sån där stor, jag ska erkänna sådär, offentligt nu erkänna att jag har inte läst de här 1300 sidorna särskilt noga. Någon gång vet jag att det var någon som var väldigt kritisk mot att jag ibland så där erkände att jag inte var så påläst när vi träffade gäster i podden. Och så tänker jag så här, nej, men jag är väl lite som folk är mest. Liksom. Jag har fullt upp att hinna jobba och sköta mitt liv. Så där. Men jag är extremt nyfiken. Och en av de saker som jag tycker är spännande är ju den här frågan om alltså fristående skolor. Och de offentliga liksom, skolorna som drivs av kommunala huvudmän. Och hur alltså, vad händer om säg att man leker med tanken att man skulle göra en process där staten tar över från de kommunala huvudmännen. Vad händer då med de fristående huvudmännen? Ja, det bestämmer ju riksdagen, höll jag på att säga, vad som ska hända. Och vi har ju inte haft i uppdrag att utreda om fristående skolor är bra eller dåligt. Eller det här med vinster eller ingenting sånt. Utan vår uppgift har ju varit att titta på skolsystemet som helhet. Och det man kan säga då, det är väl att om man stramar upp skolsystemet, vilket ju är en av våra idéer, alltså vi tycker ju att det är liksom, det är för många aktörer som är med och styr och på för många nivåer, eller vad man ska säga, och vår idé är ju att man behöver strama upp i hur många aktörer finns där, vilka får vara med och bestämma och hur på något sätt ska man följa upp resultaten från hela verksamheten. Jag känner att jag har lite svårt att hålla tråden i diskussionen. Jag vet inte om jag är trött i skallen eller vad det är för någonting. Det är slutet av december. Det är nog... Ja, det kanske är, det kanske är så att man är i december. Ja, precis. Men hjälp mig med din fråga igen så att jag kommer tillbaka. Ja, men just det där, alltså friskolorna, vad liksom... Just det, men om man stramar upp... De kvar som... Ja, just det. Vår idé är ju då på något sätt att man stramar upp styrningen och ansvarsfördelning och organisering. Om man gör det, då kommer det ju att påverka både offentliga och fristående skolor. Det är ju på något sätt ganska självklart att det är det som kommer att inträffa. Och då kan man säga att en del av de frågeställningar som man då har kring fristående skolor idag, då kring resursfördelning, kring kösystem, skolplacering och sådana saker. Vi tar ju ett annat tag på det än vad man har gjort i en del tidigare diskussioner och försöker behandla det på ett likvärdigt sätt och skapa ett skolsystem som vi då tycker hänger ihop bättre än hur det ser ut idag. Och då blir styrningen stramare och då blir också en del av friutrymmet blir ju mindre för huvudmännen helt enkelt. När staten då kliver fram, för det är ju en del av de slutsatser som vi drar, att någon måste kliva fram och ta ett större ansvar kring helheten i skolsystemet. Och då är det till exempel med den ekonomiska styrningen som man kan göra den här skillnaden med utbudsansvar och så vidare som är frågor som lyfts i debatten mycket då. Ja, de viktigaste sakerna som vi pekar på är ju då resursfördelningen. Och då handlar det ju om, alltså idag är det ju 290 kommuner som bestämmer hur mycket pengar per elev man ska lägga ner. Och det är ju vi då resonerar om att det är ju svårt att få ett sådant system likvärdigt. Och sen så förutom då liksom när det gäller insatsen så tittar vi också då på hur man fördelar de här pengarna på olika skolor och olika elever. Där vi då försöker ta tag så att det blir mer likvärdigt över hela landet. Men sen tittar vi också på hur kompetensen, framförallt lärarkompetensen då varierar väldigt mycket mellan olika typer av skolor och över landet. Vi tittar också på
det vi kallar för kapaciteten i lokala skolsystem eller i skolförvaltningar och fristående eller enskilda huvudmän, där vi ju ser när vi tittar på olika typer av uppföljningsdata att olika huvudmäns förmåga att driva skola är ju väldigt varierande. Och där vi då menar att om man ska ha ett skolsystem med väldigt många huvudmän som ser väldigt olika ut, då måste staten faktiskt kompensera så att styrningen, alltså både liksom vad som händer efteråt men också uppföljning och utvecklingsarbete, måste faktiskt staten ta ett större ansvar för. Ganska handfast beskriver vi ju det också. Det tycker vi på något sätt att frivilligheten och friutrymmet blir alldeles för stort. Alltså det funkar om alla har en erforderlig kapacitet, men om det sviktar då måste man styra på ett annat sätt. Så att vi vill liksom inte, hur ska man säga, det är ju jättejobbigt att säga att alla delar av skolsystemet inte funkar, och det beskriver vi ganska väl och med mycket material, men det är sant. Och om det är så, då kan man inte låta det vara så pass lösligt som det är idag, utan då behövs det stramare styrning och mer uppfordrande styrning för att i slutändan eleverna ska få en likvärdig skolgång. Och på något sätt ska man betala en spade en spade, tycker jag. Ja, men det är så. Och det finns ju sådana saker som jag tycker är otroligt bra i utredningen. Bara det att ni gör den här bilden tydlig. Jag fastnade för Där ni skriver att den största huvudmannen i svensk skola idag har 5400 heltidstjänster, rektorer och lärare. Medan den minsta huvudmannen har drygt en. Och så har vi då samma ansvar, systemansvar som ligger på en organisation med en person som för en med 5400 personer. Och det, någonstans där finns det ju någonting som skaver riktigt rejält, skulle jag säga. Ja. Men ni lägger ju två förslag, så tänker jag bara, så för den som lyssnar som inte har läst så mycket, det är två förslag. Ja. Det ena är ju ett fullständigt övertagande av då alla tjänster i skolan och vad jag förstår också lokalerna för det offentliga skolsystemet, inte de fristående, för de kommer ju då vara en annan. Men då är det ett helt förstatligande, ett mycket djupare förstatligare än det vi hade, det som vi kallar den statliga skolan, för den var ju inte statlig på det sättet. Precis. Så det här är ju ett mer förstatligat system. Absolut. Och sen har ni ett annat, så att säga, light-version då, där staten kliver in med mera styrning över skolval till exempel, över resursfördelning och sådana saker. Men huvudmannaskapet är orört då. Det är väl typ ungefär... Ja. Och varför valde ni ett större... Det, min fråga egentligen är, varför valde ni ett större förstatligande än det som var? Jo, för det framgick av direktiven till, alltså ursprungsdirektiven till utredningen, att man ville då med grund i den överenskommelse som var gjord i januariavtalet, man ville ha en utredning som pekar på att om man skulle förstatliga skolan helt och hållet, hur skulle det kunna se ut och hur skulle det då kunna gå till? Så vi har ju inte tagit ställning till om det är en bra idé eller inte, utan vi har försökt att beskriva hur det skulle kunna genomföras och vilka beslut som då kommuner och staten skulle behöva fatta för att det ska kunna vara möjligt. Och vi har beskrivit alla konsekvenser, både positiva och negativa och så. Så det är skälet. Och skälet till det här, det du kallar för light-förslaget, alltså där staten då tar ett mycket starkare tag om styrningen av skolan, det är ju också en följd av då tilläggsdirektiven, skulle man kunna säga. Så att det är grunden till att vi försöker då beskriva två möjliga långsiktiga utvecklingslinjer då för den svenska skolan, som då i grunden handlar om förutsättningarna för hög kvalitet, likvärdighet, bra resultat, men också attraktivitet att jobba i skolan. Och vårt fokus har ju varit på, det kanske är viktigt att säga också, det borde jag kanske ha gjort i början, vårt fokus har ju varit på skolsystemet. Alltså vi har ju inte tittat på mötet mellan lärare och elev. Vi har inte tittat på hur rektorer jobbar med sina lärare. Vi har inte tittat på hur man på lokal nivå jobbar med skolchef och skolledare och så. Utan vi har försökt att titta på hur bygger man ett nationellt skolsystem. Vad är det för komponenter som är viktiga i det? Och hur hänger de ihop? Och om man då
viktar dem på olika sätt. Vad får man då för typ av utfall när det gäller till exempel likvärdighet? Det är ju det som har varit vårt projekt. Och det skulle man ju då möjligtvis kunna kritisera då, att vi liksom har för lite verksamhetsfokus. Men jag skulle nog ändå vilja hävda att när vi har försökt att tänka kring det här med skolsystemet, då har ju utgångspunkten hela tiden varit det som är skolans kärnprocess, mötet mellan lärare och elever. Och jag tycker att vi har lyckats hålla det hela vägen ut. Men det här är liksom, jag skulle kunna tänka mig att en del som läser tycker att det är väldigt teoretiskt och väldigt konceptionellt. Men det blir det när man kommer upp på systemnivån. För då handlar det om att bygga en ordning som stödjer huvudmän som i sin tur då ska ansvara för att verksamheten funkar. Man måste liksom stödja sin egen verksamhet så att den kan nå de mål som regelverket föreskriver på något sätt. Så att det, ja, det blir lite teoretiskt, det blir ju det. Det blir modeller på något sätt som man får jobba med. Men utgångspunkten på något sätt är ju ändå, hur ska det bli bra längst ut i, eller längst fram, eller längst upp, eller vad man ska säga, i ett skolsystem, nämligen när elever och lärare möts. Mm. När det gäller det så har jag en fråga till just lärare. Ni skriver en del om lärares kompetensutveckling och behovet av ett statligt ansvar. Och vi har ju flera sådana här väldigt fylliga och kunskapsrika utredningar som ligger på de senaste åren som har kommit. Jag menar om professionsprogrammet och Björn Åstrands utredningar och så. Och det är spännande. Men en sak som jag saknar i det är ett resonemang kring hur löner sätts för lärare i Sverige. Och jag har sökt efter det i det här materialet. Anledningen till att jag ställer frågan är att jag har ju tittat på hur det ser ut i andra OECD-länder. Mm. Och kan se att vi kanske England också kan karaktäriseras som ett något sådant här liknande eller oliknande system som oss, alltså en väldigt individuell lönesättning. Annars så finns det ju inte, individuell lönesättning, lokalt satta löner någonstans i OECD, utan alla har ju någon typ av kollegial struktur, antingen så tjänsteår är den vanligaste löneökningsgrejen så att säga, för skälet till en löneökning. Man kan också ha olika kriteriesystem och sånt. Där finns det ju delar av professionsprogrammet som man skulle kunna koppla nu. Det är ett förslag som ligger i, som skulle kunna kopplas till lönestegar och sånt. Men ni för inget resonemang kring det. Varför jag ställer frågan är för att lärarbristen är ju ett av våra riktigt stora problem. Ja. Och en av konsekvenserna av decentraliseringen och reformerna på 90-talet. Nej, jag uppfattar inte att våra direktiv gjorde att vi skulle gå in i den typen av frågor. Så det är nog svaret liksom på din undring. Däremot för vi ju ganska mycket resonemang kring kompetens. Och den bygger ju på att vi då har sett i olika underlag att både grundläggande lärarutbildning och lärares fortbildning eller kompetensutveckling, vad man nu vill kalla det, verkar ju vara, hur ska man säga, det finns ju en del mönster i detta där vissa typer av skolor har lägre lärarkompetens än andra. Och det här med fortbildning och kompetensutveckling över tid verkar vara väldigt beroende av hur man råkar ha som rektor eller vilken huvudman man råkar vara hos. Och det är klart att om det är så, och att de här skillnaderna förstärks över tid, alltså om det är kopplat då till vilken organisation man tillhör, då kommer det ju leda till större och större olikvärdigheter i skolsystemet. Så att om man vill befrämja likvärdighet, då måste man ju säkra att lärare, oavsett vad man jobbar i landet, får någon, alltså dels att man har en grundläggande lärarutbildning förstås, men sen att man också får möjlighet att fylla på över tid. Gör man inte det kommer man ju aldrig lyckas med uppgiften att ha en likvärdig skola. Och då måste man ju, som då när vi resonerar om att staten ska stärka sin styrning, då måste ju staten bestämma mer om vad som är då en rättighet eller skyldighet då för alla lärare. Då kan man inte liksom luta sig mot att huvudmannen gör det, därför att då blir det olikvärdigt på något sätt. Men lönesättningen är ju ändå en ganska central del av en arbetsgivarverksamhet.
Ja, alltså löneutbetalningarna är ju så att säga, tar staten över ansvaret för all personal, så finns det väl någonting i det som har, ja. Men så är det, men det är också alltså skälet till att jag liksom tolkade som att det inte ingick i direktiven, är ju att lönefrågan är ju en överenskommelse mellan en arbetsgivarpart och en arbetstagarpart. Och där ju politiken normalt sett inte går in och fattar olika typer av inriktningsbeslut. Det är ju liksom en del av det man kallar för den svenska modellen. Och därför har ju inte vi heller gått in i den typen av diskussion. Men det är klart att oavsett vad, eller ja, om man ändrar på arbetsgivarskapet i skolan, då kommer det naturligtvis också att starta nya sådana diskussioner om lönebildningen till exempel. Det kanske är det jag bara tänker på. Jag tänker just lärarna, så har ju staten frångått hela den modellen i och med att man betalar ut pengar till första lärartjänst, till karriärtjänsterna. Så att där har man ju någon mening redan klivit förbi den spärren. Och i det här fallet skulle ju staten bli arbetsgivaren då. Och kunna göra den typen av satsningar utan, med, så att säga, när den vill det. Utan att vara beroende av välviljan utav hos huvudmännen. Då. Så, ja, det är spännande frågor tycker jag. Mm. Precis. Men en aspekt av det du tar upp, det är ju, och där resonerar vi ganska mycket, och det är ju det här med riktade statsbidrag, det vill säga att man försöker från staten styra utöver då med de vanliga pengaströmmarna och med det regelverk som finns, både ja, ekonomiskt, juridiskt och med lärarutbildning och sånt där, så försöker man styra med riktade statsbidrag. Och där är ju vår, och vi är ju inte ensamma om det, där är ju vår bild att det är oftast en ganska dålig sätt att styra. Att det hade funkat mycket bättre om pengarna hade funnits tillgängliga i systemet med ett tydligt regelverk. Vi argumenterar ju för att man ska kraftigt minska de riktade statsbidragen. Och det är ju alla som tittar på styrningen av offentlig verksamhet kommer med samma typ av kritik. Och så möter det ju någon form av verklighet där olika politiska företrädare då, oavsett om de kommer från vänster eller höger, då vill sätta sin prägel på någonting, och då använder man riktade statsbidrag. Men när man får det femte och sjätte riktade statsbidraget, då börjar effekterna ta ut varandra, så att de effekter man vill ha, det är ju inte de man får. Så att det där är ju en styrning som har dålig effekt. Helt enkelt. Där är också, jag tänker apropå på det här med som du pratar om, med liksom huvudmännens kapacitet, är ju det också jättetydligt att i hos mindre huvudmän där man har liksom begränsade resurser, så bara att liksom hålla koll på och hantera dem och söka de här statsbidragen och ibland behöva pytsa in egna pengar för att få tillgång till dem, liksom kan vara trösklar som är för höga, och då blir ju liksom alltså olikvärdigheten växer ju även med det, tänker jag. Men så är det ju. Och när jag var ansvarig i Stockholms stad, då hade jag, om jag nu kommer ihåg rätt, för det var ju ändå över 10 år sedan, då tror jag att jag hade, om det var 2 eller 4 handläggare som bara jobbade med statsbidrag, som skulle kunna göra andra saker som var mycket mer produktiva, förstås. Så att riktade statsbidrag har ju väldigt mycket nackdelar. Och de utvärderingar som görs, de stödjer ju det som jag säger. Men så finns det ju någon form av motkraft i det där. Och vad tror du kommer hända nu då? Vad har du något sånt? Sätter upp fingret i luften. Och vad kommer hända? Jag var inne på det lite i början. Jag tror att just nu kommer det inte hända så mycket på kort sikt. Men jag tänker att inom ett par år så kommer man att se då om det finns ett intresse hos huvuddelen av partierna i alla fall, om man ska starta ett arbete som då är mer långsiktigt och som bygger då på breda politiska överenskommelser. Det återstår ju att se om den diskussionen kommer igång. Det kan ju vara så att tajmingen är fel. Det kanske är hur ska man säga? Det kan ju vara så att det här skulle passa bättre om 4 år eller om 8 år eller om 12 år. Det vet ju inte jag. Men vi har försökt ju göra vårt jobb med kunskapssammanställningen och de här möjliga långsiktiga vägarna framåt.
Och så får vi se om den politiska processen kommer igång eller om den inte kommer igång. Mm. Och det är väldigt svårt att veta vad som händer. Men ja, jag fortsätter ju om någon frågar och tjatar om att jag tycker att det här är viktigt och att man borde starta den typen av diskussioner. Ja, för du sa ju för en stund sedan där att det här, att det, ja, det är ju jobbigt att behöva säga att ingenting i det nuvarande systemet fungerar särskilt bra egentligen. Och det måste, liksom, det måste till någon sorts förändring. Har systemet liksom råd att vänta i sig 8-10 år innan kanske en sån här process ens påbörjas? Vad skulle kunna hända i systemet fram till dess om ingenting förändras? Ja, det beror ju lite grann på vad som görs i olika delar, men det är klart att likvärdigheten kommer väl att alltså om de krafter som finns i systemet idag och den styrning som finns i systemet idag, om det får fortsätta, då är det väl rimligt att tro att olikvärdigheten kommer att öka. Mm. Alltså olikvärdighet utifrån någon form av elevperspektiv, men också olikvärdigheten ifrån skolperspektiv, alltså vilka förutsättningar man har att bedriva verksamheten. Man skulle ju dessutom kunna säga, jag tror att du var inne på det tidigare Per, att OECD har ju gjort ett par granskningar redan för ett antal år sedan där man visar på att utvecklingen förmodligen kommer att gå åt fel håll, och man har också belagt det på olika sätt, så att det finns ju en viss kunskap och kännedom om att allting inte står rätt till redan idag. Det vi har gjort är väl att vi på något sätt har kunnat då, ja, beskriva det i ett sammanhang och hur det då, ja, vad man kan tänka på när det gäller det skolsystem och dess komponenter. Så att om man vänder på din fråga skulle man kunna säga att det kanske man borde ha startat för ett tag sedan. Ja, det kan man väl kanske tycka, för jag tänker, jag kollade upp nu, Leif Levin kom med sin utredning om kommunaliseringen, att den var ett misslyckande 2014. 2015 kom ju OECD med sin stora rapport som manade till stora reformer av det svenska skolsystemet. Ja. Och sen hade vi en skolkommission ovanpå det, och sen har vi haft likvärdighetsutredning och professionsutredning, och nu har vi då ett kunskapsunderlag och så vidare. Man kan ju inte säga att vi är särskilt snabba på bollen här. Man kan ju förstå de som blir frustrerade. Ja, precis. Men det, precis. Men om man ska göra någon form av betraktelse, det är ju absolut ingenting som tillhör utredningsuppdraget, men om man gör någon betraktelse av utvecklingen av de politiska processerna kring skolan över tid, så har ju förutsättningen att göra breda överenskommelser har ju varit väldigt små under en ganska lång tid. Alltså vi har gått ifrån, ja, fram då till egentligen då 80-talet, men på 90-talet kanske liksom en idé om att man ändå politiskt jobbade hårt och länge och försökte hitta de gemensamma nämnarna och gjorde kompromisser. En del var säkert mer nöjda med dem och en del var säkert mer missnöjda med dem. Men efter det har det ju gått till en mer polariserande politisk process. Och med mål som oftast är kopplade till mandatperioder. Och det är klart att det jag talar om nu, det är att man då måste bryta den utvecklingen på något sätt. Och ger då ett antal förslag eller ja, bedömningar eller man ska säga bilder av hur man skulle kunna göra detta. Mm. Men det förutsätter ju att det finns den typen av politiska drivkrafter, att det är så att säga bra för politiken att tänka långsiktigt och att också då vi medborgare och väljare tycker att vi belönar dem för det på olika sätt. Så att det är ju någon form av skiftning och frågan är ju då, börjar vi närma oss den punkten? Och då skulle jag nog ändå kunna säga att ja, men det tycker jag att jag hör i olika typer av resonemang. Men vi är kanske inte riktigt ända framme till att man är beredd att göra de här kompromisserna. Men vi närmar oss den punkten. Det kanske är en förhoppning snarare än någon form av korrekt analys. Men ungefär så är min bild att vi ändå rör oss mot den punkten. När långsiktighet ändå kommer att uppfattas som något positivt och är något som mer belönas än vad det har varit nu under några decennier. Mm. Vi hade ju, det här har vi pratat om väldigt många gånger i den här podden, det polariserade landskapet. Förra samtalet hade vi ju med en statssekreterare från Finland som ju beskrev väldigt tydligt hur man till exempel hade lagt
kursplanutveckling och sånt borta ifrån politiken. Alltså man hade väldigt medvetet sett till att det inte var politiska beslut vad man skulle undervisa i skolan. Till exempel just för att inte det skulle bli politiska strider kring de sakerna, utan man lämnade mer åt den professionella organisationen. Alltså en tanke kring hur skolan ska vara och styras och så. Och det vore ju väldigt spännande om vi kunde ha en sån mer bred diskussion, för det var ju ändå det som byggde det här skolsystemet en gång i tiden, var det ju den typen av väldigt, faktiskt ganska breda koalitioner. Men som du säger, det var ju där i 80-talet och 90-talet så började ju brytas upp den kulturen. När Sverige började springa iväg på 80-90-talet och sen framåt, då behöll ju Finland liksom grundprincipen att skola och utbildning är långsiktiga processer och vi behöver anpassa liksom de politiska beslutsprocesserna till det. Och det har ju de faktiskt behållit över tid. Jag har ju jobbat med finsk-svensk samarbete i 30 år eller något sånt där och följt det hela och sett då hur skillnaderna på något sätt har ökat och sen nu så kanske det är så att de börjar minska igen. Men de har ju varit mer måttliga kan man säga i reformerandet och de har haft mer tid på sig och inte gjort prövat alla saker som vi har prövat, utan de har hoppat över en och annan också. Helt olika sätt att förhålla sig till. Så det vill jag gärna förstärka den bilden som du ger. Jag var på en konferens för ett par veckor sedan som var väldigt fokuserad på liksom ett samtal mellan olika aktörer, mellan forskare och lärare och liksom makthavare i skolan. Så där. Och att det är liksom, alla var överens om att det är väldigt viktigt att professionen liksom får äga de här samtalen. Men en fråga som jag ständigt återkommer till är någonstans att ponera att man också från politiskt håll skulle liksom gå den vägen och säga men det, vi lämnar över de här frågorna till professionen i större utsträckning än vad vi har gjort tidigare. Men blir inte det då som att vi liksom ska försöka förgäves banka ner en rund glas i ett fyrkantigt hål så länge man liksom inte tar i de här stora frågorna om systemet? Därför att det blir ju att hela tiden arbeta mot ett system som inte riktigt är byggt för att underlätta för professionen och för liksom skolans uppdrag. Det där är jättekomplicerat, men jag tycker att du har definitivt en poäng i att vi har från 90-talet och framåt flera gånger försökt att genomföra reformer som ger professionerna ett större inflytande över det vardagliga arbetet. Men det har inte inträffat. Nej. Utan det är andra saker som har inträffat. Mm. Och av det skulle man ju då möjligtvis kunna dra den slutsatsen som du gör då. Att det verkar finnas saker då i systemet som motverkar detta. Och det finns, jag tror att det är så. Och jag tror att det här som vi är inne på kring resursfördelning, vem som bestämmer kring lärares kompetensutveckling, kapaciteten hos de som ska bedriva, eller kapaciteten hos huvudmännen och de som ska på något sätt ansvara för utbildningens bedrivande. Där finns det komponenter som ändå håller emot där. Men det är väldigt svårt liksom att peka exakt på vad som är orsak och verkan. Och eftersom vi då har haft så många reformer i Sverige under då, de här senaste decennierna, så är det väldigt svårt att veta vad är det som ger den ena eller den andra effekten. Alltså vi har varit så oerhört glada i att göra förändringar som läggs på varandra. Det skulle ju möjligtvis vara ett argument för att man nu tar ett större tag också, att fler och fler ser att nu har vi lagt reform på reform på reform på reform, och att nu är det väldigt svårt att, åtminstone tyckte vi det i vår utredning, det är svårt att se hur allting hänger ihop och hur, alltså man ser också saker som verkar emot varandra, till exempel då det här som vi pratar om nu. Det skulle kunna vara ett skäl till att man vill ta någon form av omtag, men det kanske är för revolutionärt att tänka så, man kanske måste tänka mer evolutionärt. Jag tycker att det där är jättesvårt också. För på något sätt om man vill göra stora förändringar då och starta stora förändringsprocesser i en organisation av liksom ett svenskt skolsystem, av storleken av ett svenskt skolsystem, då finns ju, alltså
om man öppnar för mycket och vill förändra för mycket, då finns ju också stora risker att de där förändringarna går fel. Alltså om man släpper loss 250 000 personer att göra saker, då finns det faktiskt risk för att en del saker inte blir så bra. Och det finns faktiskt risk för att en del stora saker inte blir så bra heller. Så att det där med att förändra skolsystemet, man måste också tänka sig att det måste finnas någon stabilitet över tid. Man får inte, det liksom, förändringen får inte bli för stor, tänker jag. Ja, det var ett jädra flummigt resonemang kanske, men ja, ni förstår säkert vad jag menar. Mm. För det är ju, det skulle man kunna säga är ett argument emot ett fullständigt förstatligande. Alltså att man på något sätt skulle flytta 250 000 personer från en kommunal arena då till en statlig arena. För då är det klart att om man gör det, då kan ju väldigt mycket saker hända under den resan. Ur många, väldigt många olika aspekter. Mm. Bara det tänker jag att du skriver någonstans, jag tror att det var i den artikeln som var i DN i november om när utredningen lämnades över, att ungefär en tredjedel av en liksom kommuns verksamhet skulle försvinna, så att säga. Så är det ju dessutom. Alla kommuner skulle förlora i princip en tredjedel av sin årsbudget. Mm. Plus, vilket ju skulle vara en väldigt stor förändring. Och sen att staten skulle ta emot alla de pengarna och alla de människorna är ju också en väldigt stor förändring. Mm. Det skulle bli den absolut största utan jämförelse verksamheten i den statliga sektorn. Så, och den beredskapen finns ju inte på samma sätt där. Liksom, så att, ja, det är en väldigt stor förändring, det måste man ha klar för sig. Och jag ska inte säga att den är omöjlig, men den är väldigt stor och det finns en del risker i den när man väl startar, att man faktiskt inte landar på det ställe som man hade tänkt sig. Ungefär som det blev med kommunaliseringen. Samtidigt som jag skulle kunna tycka att jag som lärare och också som i allra högsta grad skulle jag tänka mig att en rektor skulle tänka så, att det vore himla enkelt skönt att slippa det här mellanlagret. Mm. Alltså att ha, vi pratar ju alla rektorsutbildningar om det liksom den dubbla styrningen av stat och kommun och så vidare. Det är klart att det vore väldigt mycket enklare om det var samma styrning. Ja. Att jag som lärare då och som rektor får ett enklare uppdrag. Ja. Så att jag hade funderat. Vad tänker du om du kliver ut i så att säga, utredarrollen? För det är du ju inte längre. Nej. Men sen är du ju fortfarande myndighetschef, så du kanske inte vill vara jättepolitisk. Men vad skulle du själv vilja önska? Vilket av de här två förslagen, eller är det något annat förslag egentligen? För nu har ju du sysslat med, grävt i det här, tänkt på det här, pratat med det här med så många människor. Vilket vore ditt drömscenario framöver? Nej, men jag har inget sånt. Alltså, då skulle man nog behöva fundera några år till. Det jag har försökt att säga i olika sammanhang är ju att en tydligare, starkare, stramare styrning av staten när det gäller pengar, resursfördelning, kompetensförsörjningen, kapaciteten, kanske en del då beslut om skolplacering och annat, det skulle få ganska stora effekter i skolsystemet om man pratar om likvärdighet, kvalitet och resultat. Om man dessutom skulle då lägga till att man ändrade huvudmannaskapet, då skulle du få lite sådana effekter till, men inte jättemycket sådana effekter. Så att det är inte något scenario, men liksom någon rimlighet skulle väl vara möjligtvis att man började i den stramare styrningen och följde det och så, vad leder det till för effekter, och behöver man sedan ta ytterligare steg? Eller är det så att man kan bygga bort en del av de problem som finns idag och som även lärare och skolledare uppfattar genom att man gör förändringar i styrning, ansvarsfördelning och sådana saker? Den vägen skulle man väl kunna säga. Och jag skulle nog hålla med dig, men jag skulle vilja kasta in lärarnas arbetstidsavtal och lönesättning i det, för att få en ordning på läraryrket. För jag tror att vi behöver rädda läraryrket. Går man tillbaka till de här tidiga 1946 års skolkommission och sånt, och vad de skriver om läraryrket, så är det ju en väldigt tydlig vision de har om hur skolarbete ska, vad det bygger på. Mm. Och den biten har vi liksom tappat bort. Vad läraryrket är och vad en lärare är. Och hur man blir stolt över att vara lärare och sådana saker. Skulle behövas byggas in i systemet på ett systematiskt sätt. Mm.
Men om man gör någon form av jag tänker att vi kanske närmar oss någon avslutning också, om man ändå gör någon form av övergång till det jag håller på med idag, då är jag ju på något sätt ansvarig för ett annat skolsystem som heter då yrkeshögskolan. Och det är ju väldigt roligt att jobba med. Nu ska jag inte gå in på alla detaljer, men en sak som skiljer sig då mellan yrkesskolan och mina erfarenheter då ifrån grundgymnasieskola, vuxenutbildning, förskola, högskola, det är ju att det är ju ett skolsystem som Myndigheten för yrkesskolan i någon mening kan styra och kan på något sätt utveckla över tid, vilket ju är jättesvårt i de andra skolsystemen. Det finns mekanismer i yrkesskolan som gör att systemet är mer styrbart. Och så kan jag tänka lite grann när jag höll på med utredningen. Vad skulle man kunna göra så att liksom styrningen av grundskolan eller gymnasieskolan gjorde att det var mer möjligt att styra och faktiskt visa att man kan ta steg, att man kan pröva saker i någon del av landet och sen vinna erfarenheter för att då kunna fortsätta någon annanstans. Och då tänker jag att den här idén som vi har haft nu under ganska lång tid om att ha många skolmyndigheter, alltså någon idé om fragmentisering och specialisering, är ju utifrån mina MUH-erfarenheter är ju en ganska dålig idé. Alltså vill man styra skolan som system, då ska man nog hålla ihop skolmyndigheten. Man behöver en stor stark aktör om man ska kunna styra Stockholms stad eller de största friskolekoncernerna. Då kan det inte vara olika myndigheter som över tid faktiskt kommer att säga lite olika saker. Det var någon form av ändå koppling till erfarenheter från MUH. Ja, nej, men det är ju grundläggande för så också ett ansvar, en känsla av ansvarstagande. Att är ju en viktig komponent i ett ledarskap, att man kan ta ansvar. Jag antar att du också har träffat på, jag har ju ett väldigt tydligt minne av en statssekreterare som utbrast i frustration till mig och sa att nu har jag träffat statssekreterare och ministrar från andra länder, och när de ser något problem i skolsystemet så kan de göra någonting åt det, men jag kan inte göra någonting. Därför att ansvaret, man kan skriva en lag eller man kan skicka ut ett statsbidrag, men man kan inte precis säga, man har inte ansvaret, man har ingen möjlighet att styra direkt ner i verksamheten, för det är någon annan som gör flera led ner där. Många aktörer, många nivåer, precis, olika otydligheter i ansvarsfördelning och sånt där. Vi har blivit väldigt bra på lokal anpassning och decentralisering i det svenska skolsystemet, det kan man ju säga. Men det har skett till ett pris som då handlar om det här med likvärdighet, resultat och kvalitet på helhet. Ja. Och där någonstans är det ju, och det är ju den politiska frågan, alltså hur ska man balansera det där då? Och finns det då möjligheter att skapa större majoriteter och mer långsiktighet och i synen på skolan? Men ska man göra det så måste man betala det någonstans, och då finns det naturligtvis saker som är väldigt jobbiga att betala med. Men då har vi en sak, hur ska man då få, för jag menar, jag upplever ändå att man pratar med lärare, pratar med myndighetspersoner, så finns det någon typ av enhetlig bild av problematik och vad man borde göra. Men det verkar som att vi inte når in i partikanslierna. Ska vi tänka om, ska vi ha någon sorts strategi så att vi kommer åt partistrategerna? För att deras medlemmar, de träffar vi och de håller med oss. Men det är som att det inte når in i just i parti. Kanske som att det finns en nivå i svensk politik där inte de här typen av samtal förs. Ja, jag vet inte. Nu ber du mig att vara någon sån här politisk PR-byrå. Exakt. Det går nog utanför alla mina. Ja. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Alltså i bästa fall så skulle man väl kunna säga att det här kunskapsunderlaget skulle kunna vara en del i det som gör att du får ett samtal som då gör att man pratar mer strategiskt och pratar mer med varandra, mer långsiktigt. Men det som jag var inne på tidigare är att jag tycker att jag ser tecken, men det kan ju också vara en from förhoppning. Det kan ju verkligen det. Men kanske kan det vara så, tänker jag, att den här frågan, den är ju inte lika, jag skulle nog ändå säga att den är liksom inte lika
infekterad när man pratar om skolfrågor, som till exempel frågan om vinster eller andra såna här som kopplar till koncernskolor och så. Och kanske skulle det här ändå kunna vara då en möjlig fråga att enas kring också i liksom bland strategerna på partikanslierna, därför att man behöver inte liksom förhålla sig till de här jättestarka lobbykrafterna och så vidare på samma sätt som om man skulle ta i vinstfrågan till exempel, eller liksom enskilt skulle besluta om kösystem eller vad det nu handlar om, utan istället liksom prata om att nej, men vi vill ta ett ansvar som stat liksom. Sverige vill ta ansvar för svensk skola. Det känns, för skulle inte det kunna funka? Ja, det där är det är svårt att spekulera om det där med politiska processer, men ett sätt att börja skulle väl ändå kunna vara kring finansiering och resursfördelning. Alltså det finns det möjligheter att göra överenskommelser på det området, och kan man då koppla på skolplacering, kompetensförsörjning, det här med kapaciteten i systemet så att alla liksom kan hålla en viss nivå. Liksom där tänker jag, kan man rita någon karta på ett område, alltså det är inte så ofta man diskuterar skolsystem, så att det kanske finns en del öppningar just när man kommer till systemfrågorna, och inte att det blir för detaljerat och konkret, utan mer kring ansvarsfördelning, vilka aktörer ska finnas, hur ska rollerna se ut, hur ska ansvarsfördelningen se ut, hur ska pengarna fördelas. Det kanske är det man ska börja och se, går det? Men det vet jag inte, men jag tycker ändå att det är sådana tecken som jag ser ändå i skyn, att den typen av diskussioner ändå påbörjas. Eftersom man då på sätt ser orimligheten i hur det ser ut de facto idag. Nej, men jag håller med om det. Jag håller med. Vi måste nästan sätta punkt där. Och vi kan väl säga att ditt bidrag, eller ert bidrag, Thomas Persson med teamet som har gjort alla de här, eller jobbat i 2 års tid med att verkligen gräva och belysa och fundera kring de här frågorna, är ju precis som du inledde med också, att hoppas att det verkligen blir en kunskapsbas som beslutsfattarna använder sig av för att ta steg i någon riktning, för att det håller inte att stå kvar där vi är idag. Liksom. Jag har ju haft, över perioden har jag jobbat med 12 jätteskickliga utredare, inte alla på heltid, men säg att det har varit 5-6 heltider på totalen, som har varit med och bidragit på olika sätt, och det är ju härligt att få jobba med personer, men också ta de här stora munsbitarna där man faktiskt kan göra någonting. Det har varit fantastiskt kul, men också väldigt slitsamt, måste jag säga. Eftersom jag har jobbat kvar på mitt ordinarie jobb under tiden. Det är ju så villkoren brukar se ut. Men det är ju bra att du tar upp det också, att du påminner mig om att lyfta fram att de som har gjort jobbet är inte jag, utan det är ju faktiskt en grupp och andra, och de kan väldigt mycket om det svenska skolsystemet. Ja, nej, men med det får vi nästan säga tack till dig, Thomas, och tack för ditt arbete, och tack för ert arbete med det här. Tack ska ni ha, tack för att ni bjöd in mig. Ja. Det var jätteroligt att prata med dig. Nu får du ta lite, nu är det ju lite jul och nyår och sånt där som är annalkande, så du får passa på att vila upp det nu då, så du orkar ta nya tag sen. Ja, och det behövdes ju, det hörde vi ju under samtalet. Ja. Ja, det är ingen fara. Tack ska ni ha. Tack. Ja, det är bra. Tusen tack. Hej då. Ja, det är ju spännande. Det är ju så, ett jättestort arbete. Det, det är ju verkligen. Alltså, det är så många sidor. Jag tycker inte man behöver... du sa då att du inte hade hunnit läsa. Nej, vem har hunnit det? Nej. Och det är ju ett av problemen då, naturligtvis. Precis. Och samtidigt så är ju inte det här en produkt som alla ska läsa, utan den är ju till för de som ska... egentligen sätta en sån här plan i verklighet den dagen någon bestämmer sig för att man faktiskt ska göra det. Ja, och så, jag tänkte så här ett tag. För
skoldebatten var ju liksom extremt hetsig för något år sedan när liksom valrörelsen kickade igång så där. Och nu är det ju andra frågor som är de här riktiga liksom, som man så att säga, använder som slagträn i debatten. Det är energifrågor och det är kanske lite miljöfrågor, men framförallt energi och lite annat sådär. Och alltså kanske kan det vara en öppning. Att skolfrågan inte är så liksom het, utan att det går för de här människorna som jobbar på någon sorts strategisk nivå politiskt, ändå kan liksom börja skicka ut trevare kring att mötas. Och jag tror att det är lite grann som du sa, just den här frågan, där finns det en mycket större, det var också som Thomas hade uppfattat, det finns ett större mottaglighet för tankar om att, alltså tanken på att förstatliga på något sätt, alltså att staten ska kliva in kring det här, det har en väldigt bred, alltså väldigt bred förankring faktiskt i väldigt många partier. Mm. Så fort vi inte lyfter in friskolefrågan eller vinstfrågan, precis, som du sa. Exakt. För då liksom blir det, ja, då blir det jättekonstigt. Ja, då blir det så mycket ideologi i det på ett annat sätt. Ja, exakt. Mm. Exakt. Mm. Så att det är ju hoppet då. För den här utredningen. Mm. Tack Sveriges politiker för att vi får det här som julklapp, att ni faktiskt tar det här på allvar nu och börjar diskutera systemets styrning, för det är en bra tråd att börja i. Ja. Ja, men så är det. För jag menar, nu har vi en ny minister och nya personer och som nu sätter sig och funderar på hur de i verkligheten, för det är en sak att bedriva valrörelse, och sen så hamnar du på departementet och ska bestämma vem som ska göra vad varje dag, vem som ska utreda liksom, vilka trådar man ska dra i och vad man ska genomföra egentligen. Så låt oss hoppas att inte det här arbetet som då grundlades, låt oss hoppas att det är längre linje i den svenska skolpolitiken än det mandatperioder. Så att vi tar tillvara den här kunskapen och samlas faktiskt kring det som jag tror att många kan samlas kring i som står i den här utredningen. Få ett bred samförstånd. Mm. Man kan alltid hoppas så här i jultid. Om exakt, att jag tänker det. Vi har lite bjälleklang. Ja, vi tänder några små hoppets stjärnor här. Ja, det klingar så vackert. Ja. Så. Ja, ska vi säga tack med det? Det gör vi. Då har du lyssnat på ett avsnitt av Kornhall och Nets, som är en skolpodd som jag, Per Kornhall och Ingela Nets gör i samarbete med tankesmedjan Arena Idé. Och i varje avsnitt intervjuar vi en eller flera personer vars kunskaper, positioner, arbete eller erfarenheter gör dem intressanta för den svenska skolan. Om du har en önskegäst eller det finns något du vill att vi ska belysa, så hör av dig till oss. Du hittar våra kontaktuppgifter där du hittar podden. Och för dig som lyssnar på oss, så kan du veta att du också ser oss. Vi finns som videopod på Arena Idés hemsida och Facebook-sida och så vidare, på YouTube och på alla möjliga kanaler. Men med det så säger vi tack för nu och vi hörs snart igen. Det gör vi. Hej då. Ha en skön julhelg. Ja, god jul och gott nytt år så småningom. Absolut, gott nytt år. Hej då!